Via UB:s webbsida eller nu.se/UB så hittar du information om hur du publicerar i DiVA. På UB:s webbsida så hittar du Publicera i DiVA. Och här finns instruktioner för studenter. Och här finns vanliga frågor för studenter med svar på de vanligaste frågorna. Och behöver du hjälp så kan du alltid kontakta oss via telefon, mail, göra ett besök. Och kontaktuppgifter hittar du här under Kontakta oss. Din uppsats, den ska du lägga in i DiVA som ett dokument i PDF-format. Och du kan omvandla din uppsats från ett Word-dokument till en PDF-fil på bibliotekets datorer. Men det finns också många gratisprogram som du kan använda. Och tips på några program, det hittar du här under vanliga frågor för studenter. För att publicera din uppsats så klickar du på Publicera. Här loggar du in med ditt användarnamn och lösenord som du använder på universitetet. Och om ditt konto inte längre fungerar så kontakta i första hand IT-support. För de kan aktivera ditt konto i en vecka så du får tid på dig att lägga in din uppsats. Och om inte det fungerar så kontakta oss på biblioteket så hjälper vi dig. Nu är vi inne i DiVA och här ska du då välja publikationstyp och studentuppsats i förvalt så klicka på Fortsätt. I den här demonstrationen så kommer jag vara en ekonomistudent som registrerar min uppsats. Var du än är i själva registreringen så kan du alltid föra muspekaren över frågetecknet och få mer information om de olika uppgifterna som du ska fylla i. Här börjar du med att fylla i ditt efternamn, ditt förnamn och ditt användarnamn. Därefter ska du välja vilken institution du tillhör. Klicka på Välj organisation. Och här kan du antingen söka på institutionens namn eller leta fram rätt institution genom bläddringsfunktionen. Om du väljer Sök så skriver du in institutionens namn och klickar på Sök. Välj institutionen för organisation och entreprenörskap. Om det blir fel här så kan du ta bort uppgifterna genom att klicka på krysset. Och sen istället välj organisation och så går du till bläddra-funktionen. Om du väljer att ange institution genom att använda bläddra-funktionen så klicka på plustecknet framför Linnéuniversitetet, Ekonomihögskolan och därefter klickar du på institutionen för organisation och entreprenörskap. Härefter så kan du ange din e-post och gör du det så kommer det att skickas två meddelanden till dig. Först en bekräftelse när uppsatsen är inskickad i DiVA och senare när den är publicerad i DiVA. Är ni fler författare till uppsatsen så klickar du på ytterligare författare och fyller i namnen på de andra författarna här. Har du gjort din uppsats tillsammans med ett företag, landsting, kommun eller liknande så kryssar du för externt samarbete. Och här fyller du i vem som var din externa samarbetspart. Sen går du vidare genom att fylla i vilken titel, huvudtitel på din uppsats, undertitel på din uppsats. Och så väljer du språk på uppsatsen, svenska. Om du har en alternativ titel på din uppsats, till exempel titeln på engelska, ja, då fyller du i de uppgifterna här. Nästa steg i registreringen det är att fylla i uppsatsnivå. Och är du osäker så hör med din handledare, din institution eller titta i din utbildningsplan. I det här exemplet så fyller jag i självständigt arbete på grundnivå och kandidatexamen. Därefter fyller jag i hur många högskolepoäng uppsatsen är på. Och nu kan du välja att antingen fylla i utbildningsprogram eller ämnekurs. Men det räcker med att du fyller i något av uppgifterna. Jag väljer att fylla i utbildningsprogram. Klicka på rullgardinsmenyn och så söker jag reda på ledarskap och organisation. Sen kryssar jag för knappen konstnärligt arbete om det stämmer in på min uppsats. Därefter fyller jag i övriga uppgifter. Året 2013, antal sidor 46. Och det är den sista numrerade sidan i uppsatsen som ska fyllas i här. Så hoppar jag över uppgiften om serie och annan serie. Identifikatorer. Nästa uppgift som jag ska fylla i är nationell ämneskategori. Och här väljer jag då den ämneskategori som bäst stämmer in på min uppsats. Det är två alternativ som visas. Antingen sök eller bläddra. Jag väljer bläddra.
Klicka på plustecknet framför samhällsvetenskap. Klicka på plustecknet för ekonomi och näringsliv. Och därefter väljer jag företagsekonomi. Sen går jag vidare till uppgiften om nyckelord. Och då skriver jag in de ord som beskriver min uppsats med kommatecken emellan. Och det går bra att kopiera och klistra in orden om du har nyckelorden och ämnesorden angivna i din uppsats. Sen väljer jag vilket språk nyckelorden är på. Och vill jag ha nyckelord på fler språk så anger jag det här under nyckelord på annat språk. Hoppa över uppgiften om ingå i projekt. Nästa uppgift som jag ska fylla i är abstract. Och här går det bra att skriva eller klistra in sammanfattning i rutan. Sen väljer jag vilket språk min sammanfattning är på. Nästa steg i registreringen det är att fylla i namnet på handledaren, efternamn, förnamn, vilken institution handledaren tillhör. Och sen gör jag samma sak med uppgifterna på examinator. Det vill säga att jag fyller i efternamn, förnamn och så väljer jag vilken institution examinatorn tillhör. Och här kommer då samma sök eller bläddra och då kan jag välja institutionen för organisation och entreprenörskap. Sen hoppar vi över resten av formuläret och klickar på fortsätt. Nu har vi kommit in till det avsnittet som handlar om att ladda upp filer. Och i och med att DIVA är vårt arkiv för uppsatser så måste alla uppsatser förutom att de registreras även laddas upp i fulltext i PDF-format. Om du här har samarbetat med företag som inte vill att uppsatsen ska vara fritt sökbar på nätet eller av annan anledning inte kan göra den fritt tillgänglig så har du möjligheten att välja alternativet endast arkivering. För att ladda upp uppsatsen så klickar du på Browse. Du letar upp din fil och markerar den. Klicka på Open och därefter på Upload. Om det blir fel här så kan du alltid ta bort filen genom att klicka på det röda krysset. Nu har filen laddats upp och för att komma vidare här så måste du godkänna publiceringsvillkoret. Och för att veta vad det innebär så klickar du på publiceringsvillkor. Läser igenom uppgifterna. Stäng. Och så kryssar du för i rutan att du godkänner publiceringsvillkoret. Och sen går du vidare genom att klicka på fortsätt. Du kan när som helst under din registrering avbryta och spara din registrering genom att klicka på avbryt, spara utkast. Spara utkast. Och sen nästa gång du loggar in till DIVA så hittar du ditt utkast under rubriken mina utkast. Din uppsats. Och sen är du tillbaka i registreringsformuläret. När du är färdig med din registrering och du har kontrollerat att du fått med allting, så skickar du in din uppsats genom att klicka på skicka in. Och observera att när du har skickat in din uppsats så kan du inte längre göra några förändringar i den. Och nu kommer du få automatiskt en e-post som bekräftar att DIVA har tagit emot din uppsats, förutsatt att du har uppgivit e-postadress då. Och sen här efter så kommer en administratör på din institution att godkänna och publicera uppsatsen. Och då kan det ta ett tag innan den visas i DIVA. Har du några frågor om publiceringen av uppsatsen så hittar du kontaktuppgifter till din institution under Kontakta oss och en lista över kontaktpersoner på UB:s webbplats. Och när din uppsats är publicerad så kommer du sedan att kunna hitta den i Uppsök, i uppsatser.se och i DIVA.